mejl. Göran Johansson, kommunalråd i Göteborg, intervjuas av Margit Silberstein. Välkommen till Ekots lördagsintervju, Göran Johansson. Tack. Du hade bestämt dig för att inte åka till den socialdemokratiska partikongressen som hölls i Malmö för några dagar sedan. Varför det? Är inte kongresserna höjdpunkten i partilivet? Jo, det är det, men jag var ju inte ombud. Och vi har en regel så att vi som är kommunalråd i Göteborg, vi kanske något, men vi håller tillbaka kommunalråden för att folk som jobbar ute ska få åka på kongressen. Och sen har vi varit med, i och med att man satt i partistyrelse och VU, då var man ju självskriven. Men jag tyckte det kändes så konstigt att åka som gäst. Och så tänkte jag att det blir massa frågor och sådär. Vill du inte ha det? Nej, det blir ingen skoj. Det blir för mycket tjat. Vad tänkte du när du väl packade väskan och åkte ner till Malmö? I vredesmod, verkar det som. Ja, jag blev ganska irriterad, för jag pratade mycket med varje flera gånger om dem, med vår delegation. En jättebra, den bästa kongressdelegation som jag varit med om under 40 år i alla fall. Och jag tyckte de behandlade Anneli lite... Anneli Hultén, som vi vill ha in. Och så säger man, i verkställande utskottet, precis, ska vi säga. Precis, som efterträdare till mig där. Hon hade gjort det väldigt bra, en väldigt duktig tjej. Men sättet jag tyckte de hanterade den på, så att det måste vara lika män och kvinnor. Det har varit väldigt många som det inte har varit det. Hade man velat och önskat så hade hon fått plats. Men jag fick en bestämd känsla av att de trodde att jag hade drivit hennes namn. Och det är inte sant. De har sagt till mig i valberedningen att du inför kongressen att du uppträdde ganska burdust och krävde att få din vilja igenom. Jag har inte pratat med valberedningen. Det är inte sant. Men de pratade så väldigt mycket konstigt. Likadant under kongressen så var ju media på väldigt mycket. Men jag säger inte ett ljud för jag har träffat delegationen. Men så det är media. Kvart efter Vanjas tal så är jag i pressinformationen. På vägen dit fick vår presssekreterare telefonen från partiets presstjänst. Och sa att jag inte kunde gå dit därför jag stödjer Vanjas presskonferens. Jag skulle aldrig i mitt liv tänka mig att störa Vanjas presskonferens. Men grejen var att hon hade ingen. Alltså när de använder den... Varför tror de att de skulle störa? Jo, därför att uppmärksamhet från media skulle vara så stark i min person. Och då, jag nämner det nu så här, att jag vill ha min vilja fram. Min vilja. Alltså bara det uttryckssättet. Det är att de försöker smutskasta hur vi har nominerat Anneli. Vilka gör det? De som har sagt det till dig, eller den i valberedningen som har sagt det. Jag har inte pratat med valberedningen, inte förrän efteråt. Då pratade jag med valberedningens ordförande. Det ingår, när man väl har kommit lite, som jag har haft lite egna synpunkter, då använder man typen av metoder. Och det kan inte jag acceptera, att de säger att jag har min vilja fram. Det är inte min vilja. Det är Göteborgs partidistrikts vilja, med en stark förankring i hela partiet i Göteborg. Du har varit inne på tidigare att orsaken till att Anneli Hultén inte valdes in i verkställande utskottet, det är att du öppet har kritiserat Göran Persson och även Leni Björklund för beslutet om försvarets bantning. Ja, det är inte bara det, det är lite annat också. Men jag fick den obehagliga känslan att de trodde att, precis som du sa nu, att jag slogs för Anneli. Det är klart att jag slåss för henne tillsammans med mina kamrater i Göteborg. Men är orsaken din konflikt med Göran Persson och Leni Björklund? Jag fick en obehaglig känsla av det. Den plus att jag kanske var lite frispråkig ibland. Men är politiken så fjuttig så att det blir maktkamp och revansch istället för att man ser till det bästa för medborgarna? Ibland får jag intryck, och det är så säkert det är så i alla partier. Ibland får jag att den är väldigt balanserad, och det ska vara att det är mycket taktik. Och bryter man den eller säger någonting, så säger man kan inte säga det nu för det är inte bra för partiet. Och det vet jag kollegor i andra partier också, att man ska hålla en linje. Och jag tror att folk skulle uppskatta att vi hade en öppen diskussion ibland. Men det betyder inte att man inte är socialdemokrat eller slåss för partiet i en valrörelse. Men jag tror att en öppen diskussion kan vara viktig. Men Björklund och Persson i försvarsdebatten, det kan de skriva på sitt egna konto. Jag har bara fått träffa Björklund. Fick inte. Jag bra på att träffa Persson. Och sitter man då i detta verkställande utskott som alla upplever som med det inflytande. Och man förvägras att träffa både Björklund och Persson. Och sen när de sa till mig, inte då, men en annan person där nästående, säger till mig efteråt att nu blir slutet fattat. Nu ställer vi upp på det. Då small det i huvudet med det. För att jag har varit med i många diskussioner av olika uppfattningar. Men då diskuterar man först och tar ett beslut. Då ställer man upp.
Men om man inte får framföra sina åsikter till de som är beslutsfattare och sen lojalt ska följa det beslutet, då har de en fel gubbe att göra. Du var ingen som lyssnade på dig i VU alltså? Jo, det kan man inte säga annat, men det fanns ett antal frågor. Jag tog upp frågan om posten som jag tyckte var så erbarmligt dåligt hanterad. 4 eller 5 gånger. Den kom aldrig upp. Jag ville upp den i VU för att få en politisk diskussion om hur man hanterar posten. Jag satt i Vattenfall väldigt långt sedan 84 och lämnade för jag kände att jag inte som socialdemokrat kunde sitta kvar där så som Vattenfall utvecklas. Och då tänkte jag väl i mitt stilla sinne, om jag varit med så länge, att någon, exempelvis vi och annat, frågade varför. Tyst. Och då började jag känna att ja, det kanske är så att de uppfattar att man inte kan tillräckligt mycket eller inte har idéer eller någonting annat. Och när vi har tittat på Göteborg exempelvis sista åren så göteborgare tycker ju att det har hänt väldigt mycket i stan. Och det är ju många som står för det, men jag har varit delaktig i det. Men jag har aldrig känt att det på något sätt, den kunskapen och det vi har gjort, att det är riktigt accepteras. Det är ett system tycker jag då som inte skapar kitt mellan den lokala nivån och den centrala. Och det är ganska farligt och det är ett samhällsproblem tycker jag. Men nu, de här mötena i VU, du säger att de lyssnar inte på dig. Men hur är de här sammanträdena? Jag säger inte att de inte lyssnar, jag. Klart att de har lyssnat ibland, men jag skulle mer uppleva och tycka att det var roligare om man hade en mer öppen diskussion, tycker jag, och ägna tid åt vissa sakpolitiska frågor lite djupare. Men är det ingen som vågar ha en öppen diskussion? Jag vågar inte. Jag tycker inte det är tillräckligt öppen. Utan hur är det? Hur går det till? Ja, vi sitter och pratar i blanken. Det blir en diskussion, men den blir... jag tycker inte den blir öppen. Då tar man upp, exempelvis, jag tog upp frågan om tillväxtkongressen som jag tycker skulle fått ut mer av den. Och det var inte för att vara kritisk eller arg på någon. Då kände jag att med en gång så att nej, den var bra. Det, alltså man fick, när man försöker komma fram med den typen av åsikter, då tycker inte jag att de tas emot på det sättet de skulle tas emot. Det gör man ju för att man vill utveckla och jobba i partiet. Man kan inte föra fram egna åsikter, menar du? Jo, man kan det, men det känns inte riktigt som att det är... Det känns inte roligt att göra det, om man säger så. Varför har det blivit så? Jag vet inte. Ingvar Carlsson var lite annorlunda. På Palmes tid var du helt annorlunda, kan man säga. Då kunde ju ett sammanträde helt plötsligt handla om när han gick ner i Mellanöstern. Det var väldigt intressant att lyssna på det. Men jag tror att om man tar i vårt parti, och det är i andra partier också, så tror jag det att det kommer in väldigt många folk som inte har historia i rörelsen. Unga, förmodligen välutbildade. Men om man ska arbeta i en arbetarrörelse så måste man ha bildning också. Och jag tror det saknas lite grann av den bildning vi fick förr. Nu läste man nostalgisk, men jag tror man gick på veckokurser. Det var det bra på dagarna, men det var på nätterna med min kompis. Och då blev det shit. Och det var det rörelsens bildning. Vi hade utbildning på dagarna och bildning på kvällarna. Och det är väldigt få som får den möjligheten. Den typen av verksamhet är nästan borta. Och då tror jag det över tid innebär att vi kommer på olika planhalvor. Och jag tror också ibland, eftersom jag är 8 år i folkskola i grunden, så kanske jag uttrycker mig på ett sätt som är lite annorlunda. Ibland tror jag till och med att vi inte förstår varandra riktigt vad vi säger. Är det karriärpolitiker som kommer in i partiet? Ja, i partierna. Alltså, jag men tror vi pratar om ditt parti. Ja, det finns där i både och. Det finns jättemånga som lägger ner ett otroligt arbete, engagerade och seriösa, som inte tänker på sin egen karriär, utan som tänker på de idéer de står för. Sen finns det också de som kommer in, framförallt på central nivå, tror jag, som ofta kommer ganska snabbt från skolorna och som kanske vill ha karriär. Och det gäller inte bara i partiet, men det gäller också att partiet har överlåtit väldigt mycket till verk och myndigheter. Man har abdikerat, tycker jag, ibland från politiken. Och då är det väldigt farligt, därför att när myndigheterna tar över, då kan de bara se till sin uppgift. Ofta är ju samhällsarbetet att man ska sammanfoga olika uppgifter och idéer till en helhet. Men i och med att vi ska myndigheter och de kanske har regleringsbrev som till och med kan vara motstridiga, så blir det väldigt mycket stuprör. Och klart, vad menar du med stuprör? Med stuprör att man ser varje fråga för sig. Och jag tror att idag, i dagens komplicerade samhälle, så måste man se det mycket bredare. Så jag skulle hellre se en utveckling där man tog bort en del myndigheter. Du håller med den borgerliga kritiken att det är alldeles för många myndigheter? Ja, jag tyckte länge. Man ska ta tillbaka en del av myndigheternas uppgifter in i departementet och göra större departement.
och se till att man hade bra politiskt kunniga människor som är erfarenhet igen ut från landet också. Jag kan säga nästan varje gång vi gör en lag kommer nu så kommer den, och sen när vi tittar igenom den som ska utföra den så uppstår det oerhört många frågetecken. Och vi får använda så mycket tid för att diskutera tillämpningen av den och konsekvenserna av den som är onödiga. Hade det funnits folk med djupare erfarenhet från kommunalt eller från landstingen ute, så hade vi sluppit väldigt mycket av det här dubbla arbetet. Men varför är det så att politikerna har abdikerat och lagt besluten i händerna på andra? Jag förstår inte riktigt. Jag brukar alltid använda ett exempel när Jan O. Karlsson var minister, och när det uppstod en fråga om flyktingar skulle bo på pråmar i södra Sverige. Och det tyckte han var fel. Då blev han anmäld till konstitutionsutskottet, för det skulle inte han bry sig om, för det var en myndighet som var ansvarig för det. Det finns ju inte en människa i Sverige som inte kräver att ministern ska ha synpunkt om att de ska bo på pråmar. Jag får bara backa lite. Du pratade förut om hur det var på Palmes och Ingvar Carlssons tid. Hur skulle du beskriva Göran Perssons ledarstil? Ja, Göran Persson är ju ganska dominerande, kan man säga. Han är väldigt duktig. På vilket sätt är han dominerande? Ja, han är lite dominerande. Han vill nog bestämma. Jag tror han ska vinna på att ta vara på exempelvis de synpunkter jag har. Då. Gå in i en diskussion och att man fick tillbaka om det är en värdering av det man tyckte. Det är för lite av det, tycker jag. Då blir det väl att folk runt omkring, de förser med uppgifter, och det blir väldigt mycket, det blir för lite, som vi säger, att bara knäcka nötter. Det saknar jag på central nivå då. Att det finns ingen riktig kontakt, menar du? Nej, kontakt, det, vi upplever att det sker någon annanstans på något sätt. Men sen är ju Persson otroligt duktig, och så jag respekterar honom på många sätt, men just att sitta och prata så här rent fritt ut och så här komma fram till en åsikt i en form av mera öppen gruppdiskussion, det saknar jag väldigt mycket. Är folk rädda för att säga vad de tycker till Persson då? Det varierar nog. Folk är rädda att säga till mig också, så att det drabbar alla ledare. Men det är därför det är viktigt att vi har utvecklingssamtal nu med alla våra gruppledare i nämnden och styrelsen. Men de har inte jag själv, utav det skälet att det har Ann-Sofie Hermansson och partidistriktet. Utav det skälet att ska jag ha dem själv, så är jag rädd att jag inte får reda på det de skulle vilja säga. Och jag är inte intresserad av vem som säger det, men jag är intresserad av vad de säger. Och då får jag tillbaka det via de här som har utvecklingssamtalet på ett mycket bättre sätt än om jag skulle ha dem själv. Och det gäller hela tiden att lägga örat till så gott man kan. Och jag tror vår utvecklingssamtal, det har lett mig mitt ledarskap en hel del när jag får tillbaka. Hur mycket känner du igen dig själv, Göran Persson? Det finns många som säger att ni är ganska lika. Det tror jag inte. Jag hade problem förra perioden med mitt ledarskap. Och det berodde delvis på mig, men det berodde också på andra. I den grupp som vi nu i Göteborg, så har vi jätteskoj. Och det, vi har väldigt bra killar och tjejer. Och det, man sätter sig inte på dem om någon tror det. Utan vi har en väldigt öppen och bra debatt. Inte minst de nya tjejerna. Men du skulle inte beskriva dig själv som dominerande och ganska egensinnig? Jo, jag är enveten, ja. Det är uppe och... Jag kan bli arg, ibland blir jag för arg. Men det, så jag har mina brister också. Men jag tror inte vi är riktigt lika som ledare. Du var inne på det förut. Skulle du säga att, du har sagt det förut, att partiet är toppstyrt? Jag tror att man tar in exempelvis också i partiet. Vi pratade om det idag en stund om oss. Jag tror också det kommer in folk som inte kan partiet nerifrån. Och när man inte kan och lever med tillsammans, så sitter man naturligtvis och gör sina planer och allting. Och när man möter det lokala planet sen ibland, då känns det inte igen, och då blir det en känsla av att man tar inte vara på den erfarenhet som partivänner har ute. Och det är många har läst under många års arbete och tillsammans med nya. Dialogen är inte så utbredd så att man känner att man är med och påverkar allt på det sätt man borde kunna göra. Och då blir det en känsla av toppstyrning. Vilka är det som styr då? Ja, det vågar inte jag säga exakt vilka som det styr. Det vågar du? Nej, jag kan det inte. Ibland funderar man själv. Klart Persson har ett ansvar och partisekreterare. Men det finns ju folk under dem. Jag tror det finns tjänstemän som inte vi ser tydligt. Och det kanske finns en del på, tror jag, på Rosenbad som är högt uppsatt ställning som styr mer än vad vi tror. Men de träffar vi aldrig. Och framförallt nu har vi blivit så mycket myndigheter. Alltså det innebär ju också att förr pratade vi med politiker. Jag kunde ringa upp till ett departement. Ofta var det en gammal SSU-are som var statssekreterare. Nu är det någon helt vitt främmande människa. Och det säger många, de kommer inte fram.
Och sen i och med att det blir myndigheter, då får vi sitta och diskutera politiken med tjänstemän i myndigheter. Det är en väldig skillnad att sitta med en minister eller en statssekreterare eller någon som har det politiska ansvaret än att sitta med en tjänsteman. Och, alltså det blir alldeles fel. Politiken måste ta tillbaka inflytandet från myndigheterna, och att så måste vi diskutera politiken och få ihop våra bägge nivåer. Det är det det handlar om. Men vilka är dina kompisar i regeringen då? Jag har många kompisar där. Men behöver jag räkna upp dem? Flertalet har jag inga problem med. Att jag har varit där på Björklund är väl ingen hemlighet. Jag läste någonstans att du har sagt att du kunde vakna på natten då när det var aktuellt med nedbantning av försvaret och tänka på Leni Björklund och Göran Persson. Det låter som orolig nattsömn. Mest på Björklund. Jag vaknade nog varje natt i ett par månader och höll tal. Eller tänkte vad jag skulle säga. Alltså det, hanteringen, och som man har hanterat de som jobbar på Säve och som, de som jobbar på Amfyra, det är för mig obegripligt. Och det visar sig efteråt också nu hur det ser ut i försvaret. Vi var försvarsutskottet och sa att det här beslutet håller inte. De har inte pengarna. Det finns en plan B som inte har redovisat. Och det var ingen som trodde oss, men nu kommer ju sanningen fram. Det finns inga pengar. Vad är det egentliga skälet till att du ville lämna verkställande utskottet? Sitter man där så går ju, folk tror ju att man har stort inflytande. Och så jag nämnde posten. Att man inte Vattenfall drar upp någon gång sen på tur man hand sen lämnar, och då trodde man att i alla fall någon uppmärksamhet. Sen skulle vi vara en sjösäkerhetsmyndighet för att göra fartygen bättre och säkrare med dubbelbottnade. Men vi vill utveckla det att också säkra lasterna. Det är alltså olika frågor där, ja, du tycker det var en, att... Det var en sakfråga. Och det är klart, när jag pratar med Räddareföreningen och andra så tror ju de när man sitter i VU om att ha inflytande. Och vi skickar ner Kjell Pettersson, vår man i Bryssel, ner till Billeskånis förhandlare och allting. Jag tror inte ens regeringen la fram det förslaget. Och så fick vi smittskydd, och det kanske är bra. Men i den globaliserade världen så tror jag att vi är välkända för vår säkerhet i bilindustrin. Att utnyttja den till transportsäkerhet och i vidare mening. Det hade varit alldeles utmärkt att skaffa de nya jobben de vi pratade om. Men de tog aldrig på allvar. Och då tänkte jag, åka hit, antingen gå ut och säga till folk, när det spelar ingen av vad jag säger. Och till slut så rann den bägaren över. Eller, vi kan ta infrastrukturen, så de har behandlat den ju alla. Jag behöver inte gå in på fler frågor kanske, men det var, du kände att du inte hade inflytande och var svårt att komma för dig att komma tillbaka till de som trodde på dig. Det, och sen kände jag att om jag nu har någon kunskap... Hemma upplever jag att jag får i alla fall visst beröm för att man har gjort något. Va? Men jag kände aldrig att den kunskapen jag eventuellt har förvärvat under mer åren, att det var till någon nytta centralt. Vad beror partiets dåliga opinionssiffror på? Jag tror att det här, jobben är viktiga. Det tycker jag regeringen, man pratar arbetsmarknadspolitik jämt ständigt, och den är viktig. Men när arbetsmarknadspolitik och näringspolitik, det är två helt olika saker. Varför finns det motståndet mot näringspolitik? Det kanske är för få som har jobbat ute i näringslivet och den erfarenheten och umgås med dem. De träffas ju, men det blir mer hövliga samtal. Vi sitter ju ofta med näringslivet och pratar och diskuterar och näringslivsprojekt. Så jag tror vi träffar dem på en annan nivå, och då får vi en annan känsla för vad näringspolitik är. Vi pratar om infrastruktur, men vi pratar inte om logistik. Alltså, vad är infrastruktur till för? Och då blir det ofta att vi som jobbar kommunalt säger vi vill ha våran väg. Men man måste ju se vägen i ett annat sammanhang. Ska vägen minimera vår lägesnackdel i Europa? Ska den se till att vi får snabba och säkra transporter så att inte transportsystemet är någonting som hindrar tillväxten? Så det går i varandra, och där är det väl, tycker jag, lite för mycket stuprör igen då, att var en tittar på sitt och så blir ingen helhet. Vem skulle du vilja se som efterträdare till Göran Persson? Jag tycker Margot Wallström är en alldeles utmärkt person. Inte Thomas Bodström som vi talar om, Ulrika Messing. Thomas Bodström är en duktig, men han har för lite av partierfarenhet. Och Messing har mer av partierfarenhet. Men jag tycker att, och det är ingen dålig person, men jag tycker Margot har känt ganska många år. Och Margot och Mona har jag satt i analysgruppen efter valet 91. Och de diskussioner vi hade där, de har präglat mitt intryck av Margot. Och Mona också. Och jag tror att och med sin erfarenhet nu ifrån Bryssel, hon gör ett bra jobb, ibland träffar jag henne och tycker hon är precis samma Margot som alltid varit.
Det är ju lätt att flyta iväg när man kommer ner i de miljöerna. Men hon är samma goda värmländska som hon var. Jag känner henne. Och det tycker jag är ett gott tecken på att det är en hedervärd person. Vad hade det betytt om socialdemokratin hade gått in i en valrörelse med Margot Wallström som partiledare? Det vet man aldrig. Det är svårt att spekulera. Men Margot tror jag kan fungera den de pengar hon bestämmer sig för att lämna. Och med en bra gäng omkring sig. Så tror jag att hon kommer att greja det. Det fanns ju många som trodde att Persson skulle lämna nu till partikongressen. Tycker du att det hade varit bra om man hade gjort det? Det är väldigt svårt att säga. Många pratar ju om det väldigt mycket ute. Det måste ju erkännas, men varför gör man det? Det blir ofta som en ledare har suttit länge så blir man alltid omdiskuterad. Det blir jag också. Så, men om det har varit bra att lämna nu inför ett val, jag inte. Nya ansikter kan ju vända opinioner kraftigt, men det är inte alldeles säkert. Jag menar, Hägglund har inte vänt speciellt mycket för KD, så att det är ingen automatik i det. Och det är klart att det är en stor apparat att hålla ihop. Så PS nu har ju många förtjänster. Men vad går kritiken ut på då bland de som tycker att de borde ha lämnat? Ja, det är väl jag så att kanske att det är lite för centraliserat. Och att det är för lite dialog. SOM-institutet i Göteborg har ju gjort undersökningar som visar att du är Sveriges mest populära kommunalråd. Du är väldigt omtyckt i Göteborg. Och kanske det mest kända kommunalrådet också. Det är ju en insmickrande fråga, men vad är det hos dig som gör att du är så pass populär? Jag har aldrig brytt mig om den här undersökningen. För att en vacker dag så får man en som pekar annorlunda. Då kan jag säga, då hoppar jag över den också. Nej, men jag går på stan och träffar folk och hejar och tycker om och pratar. Jag ringer hellre med telefonen än mejlar. Mejlar man så ser man inte hur folk mår. Och skriver man så tänker man alltid efter och då värderar man orden. Men pratar i telefon så är det mycket lättare. Då lär man känna varandra. Du vågar säga vad du tycker. Du är orädd. Du är inte rädd för Persson? Nej, varför ska man vara rädd? Jag tror att det är... Nej. Jag har aldrig bett om ett uppdrag och tänker aldrig göra det heller. Och jag, när jag började på kommunen så ordnar jag så att jag är tjänstledig på SKF. Nu kan det spela ingen roll, men i början så var det så öppet. Jag vill inte sätta mig ner och inte ha något jobb och gå tillbaka till efter 8 år i förskola. Utan tro på SKF. Så jag fick ett specialavtal så att jag är fortfarande anställd. Får min månadslön, men den är kvittad. Men den vill jag ha den tryggheten så att jag inte kände att jag måste följa vad andra säger, utan jag vill ha min frihet. Jag tänkte sluta med att fråga dig på temat Göran Johansson och kvinnorna. Det var ju en tid för några år sedan när det var kvinnor i olika omgångar ute och kritiserade din ledarstil. Ja. Hur har du det med starka kvinnor? Inga problem. Om man frågar någon kvinna som är idag och frågar dem. Alltså ett problem med den här frågan är att om man går på en kvinna och kritiserar i sak så blir det väldigt lätt att göra det till en kvinnofråga. Det måste ju vara att oavsett om en man eller kvinna så måste man ha rätt i sakfrågorna. Men en kvinna kan ibland då för att liksom komma ur den diskussionen göra det till en ledarskapsfråga om manligt och kvinnligt. Och det är väldigt många som har ont av det. Sen var det ett problem tveklöst. Och det var en kvinna som gjorde ett utfall mot mig som jag ännu inte vet varför. Varför gjorde hon mig? Jag hade haft något otalt med henne, men media tog det med en gång. Men det hade inte att göra med att hon var kvinna, menar du? Jo, det blev det för att hon var kvinna så blev den så stor. Men jag vet fortfarande inte varför. Och media tog det. Och det sa också som institutet att jag var sån här högvilt då. Och den som kunde pricka ner mig fick bli en stjärna i boken. Och då passade hennes utspel alldeles utmärkt. Och så gick det av sig själv och sen var det andra som tog över. Men med de tjejerna jag jobbar upp med idag finns ingen då. Jag tror att de som kvinnor faktiskt är starkare än de andra kvinnorna som kvinnor. Och jag har inte minsta problem med dem. Det är gaskoj. Där får jag tacka så mycket Göran Johansson för att du ville komma, lämna Göteborg och komma till Stockholm och vara med i Ekots lördagsintervju. Tack så mycket. Tack så mycket. Och det var Margit Silberstein som intervjuade Göran Johansson. 8 kalla rätter, 10 huvudrätter och en soppa. Grishuvud,
Grisfötter. Ett urval av de läckerheter som dukades upp när professor Göran Malmqvist bjöd på fest i en fattig bergsby i Kina. Redan 1949 bevittnade han det kommunistiska maktövertagandet. Då rökte han också opium i ett kloster varje lördag. Göran Malmqvist.